Och det finns ju någon person, en varelse som heter Dylan Mulvaney, som nyligen firade sitt första år av som flicka. Han kallar sig inte kvinna utan flicka. Han gör Men nu ett år. han har börjat säga womanhood nu, men han sa girlhood under den här resan. Och han filmar ju sig själv varje dag på TikTok när han... jag tror att de flesta svenskar kanske förknippar det här, Dylan Mulvaney, förlåt att jag avbryter, Ingrid, Ja, det är men ingen fara. med det här att han gick runt, han sprang runt på köpcentrat med tights och med då liksom, alltså ganska synligt att han har en penis liksom, alltså en bula. Och hade någon kampanj där han liksom, som gick ut på att normalisera bulan. Det är klart att kvinnor kan ha en bula. Och sådär, va? Alltså sådär, va? Så det var liksom så han har blivit stegvis mer känd under det här året, de här 365 Ja. dagarna, genom att göra sådana här utspel. Och företag efter företag har hakat på, som du nu skulle Ja. berätta. Ja, precis. Därför att det är så bisarrt. Det är ju inte bara det. Alltså, det var nästan bättre tycker jag att han försökte normalisera kvinnor med penis. Utan sen blev det ju att han låg på sängen och filmade sig själv när han hade mensvärkar. Alltså, han tror alltså, eller han försöker få oss att tro att bara för att man Var det bestämmer verkligen han som sig. gjorde det? Var det han som gjorde det? Ja, det Han var har han ju... som gjorde det. Han har gjort det, jag har sett det, Okej. men det är kanske Ja, fler okej. som har gjort det. Som att bara för att man bestämmer sig och att man kanske tar östrogen och sånt, att man plötsligt får en livmoder och får ägglossning och därmed mensvärk. Det är så dumt alltsammans. Men Nej. det är alltså hotell och det är olika företag. Men nu ska vi se det här lilla klippet av de två mest kända företagen som använder det. Mulvaney för att göra reklam för sig. Hi. Impressive carrying skills, right? I got some Bud Lights for us. So, I kept hearing about this thing called March Madness, and I thought we were all just having a hectic month, but it turns out it has something to do with sports. And I'm not sure exactly which sport, but either way, it's a cause to celebrate. This month, I celebrated my day 365 of womanhood, and Bud Light sent me possibly the best gift ever, a can with my face on it. Check out my Instagram story to see how you can enjoy March Madness with Bud Light and maybe win some money too. Love ya! Cheers! Go team! Whatever team you love, I love too. Okay. Love ya. Okay, break a leg. Woo!